Lektion 1. Utforska centrum. Hej Anna, har du utforskat byns centrum nyligen? Jag har. Det är så levande och fullt av liv. Jag älskar atmosfären där. Absolut. Det är en torn i det område där butikerna, kaféerna och gallerierna är koncentrerade. Ja, jag gillar särskilt de små butikerna. De har sådana unika föremål. Jag håller med. Det är kul att hitta unika bitar som du inte kan få någon annanstans. Och de lokala kaféerna är bra för att titta på människor medan du njuter av en kaffe. Definitivt. Jag hittade ett mysigt café förra veckan som hade de bästa bakverken. Det låter läckert. Erbjuder de några speciella drycker? Ja, de har ett fantastiskt urval av örtter och snygga lattes. Jag måste kolla in det. Vad sägs om händelser i centrum? Finns det några kommande? Det finns en bondemarknad varje lördag och jag hörde att en musikfestival kommer nästa månad. Det är spännande. Jag älskar att stödja lokala bönder och njuta av levande musik. Samma här. Det är ett bra sätt att få kontakt med samhället. Vi borde planera att gå tillsammans. Det skulle vara en rolig dag ute. Absolut. Jag ser fram emot att utforska mer av vad centrum har att erbjuda. Lektion 2. Menybehärskning. Hej Anna. Jag hörde att du har försökt komma med nya menyer för din matlagning. Ja, det skulle faktiskt vara jättebra. Jag kämpar med menyerna nyligen. Jag förstår helt. Vilken typ av rätter tänker du på? Jag vill skapa en blandning av hälsosamma och tröstande måltider. Men jag har slut på inspiration. Det är en bra balans. Har du funderat på att utforska olika kök för idéer? Det är ett bra förslag. Jag älskar italiensk och mexikansk mat. De har så många smakrika alternativ. Absolut. Du kan prova att göra en hälsosam pasta primavera eller några färska tacos. De låter läckra. Jag har velat göra hemlagade tacos med färsk salsa. Det skulle vara en hit. Du kan anpassa pålägg för att passa din smak. Vilka andra rätter tycker du om? Jag gillar verkligen att steka grönsaker och proteiner. Det är snabbt och näringsrikt. Rörning är en fantastisk teknik. Har du försökt experimentera med olika såser? Inte riktigt. Jag brukar hålla mig till sojasås, men jag skulle gärna prova teriyaki eller söt och sur. De skulle ge fantastisk smak. Du kan också blanda i några kryddor för en extra kick. Det är en bra idé. Jag borde definitivt leka med kryddor oftare. Det handlar om att experimentera. Kanske kan vi ha en matlagningssession tillsammans och dela idéer. Jag älskar det. Att laga mat med en vän gör det alltid roligare. Låt oss planera det snart. Visst, jag kan inte vänta med att se vilka läckra skapelser vi kommer på.
Lektion 3. Trädgårdsbehov. Hej Anna, jag var på trädgårdscentret igår och de hade så många verktyg. Det låter spännande. Vad såg du? De hade en mängd olika spadar och krattor. Det var svårt att välja. Trevligt. Att ha rätt verktyg gör trädgårdsarbete så mycket enklare. Hittade du något användbart? Ja, jag plockade upp en robust spade. Jag tror att det verkligen kommer att hjälpa till med grävning. Bra val. Spadlar är viktiga för alla trädgårdsmästare. Har du också letat efter handskar? Det gjorde jag. Jag märkte att deras handskar ligger där borta på hyllan. De hade olika storlekar och färger. Det är perfekt. Bra handskar kan skydda dina händer och göra trädgårdsarbete roligare. Absolut. Jag föredrar handskar som är tjocka men tillräckligt flexibla för att tillåta rörelse. Jag håller med. Det är viktigt att hitta rätt balans. Fick du ett par? Inte än, men jag planerar att göra det. Jag vill prova dem först för att se vilka som passar bäst. Smart idé. Det är alltid bra att testa dem. Några andra verktyg fångar ditt öga. De hade några intressanta trädgårdsredskap som ergonomiska handverktyg. De är fantastiska. De kan minska belastningen på handlederna medan du arbetar. Exakt! Jag funderar på att gå tillbaka för att hämta några fler föremål till min trädgård. Låter som en plan. En välutrustad trädgård kan vara så givande. Jag kan inte vänta med att börja plantera. Låt oss jämföra anteckningar om våra trädgårdsupplevelser senare. Lektion 4. Betalningsplaner. Hej Anna, jag tänkte på vårt senaste köp. Det kan vara bättre att dela upp betalningen. Det är en bra idé. Vad sägs om att dela upp betalningen i 3 delbetalningar? Exakt! Det skulle göra det lättare att hantera vår budget på det sättet. Definitivt. Att betala i delbetalningar kan hjälpa till att undvika ekonomisk stress. Har du gjort det förut? Ja, det har jag. Det fungerade bra för en ny laptop jag köpte förra året. Det låter smart. Har butiken erbjudit några specifika planer? Det gjorde det. De gav ett tydligt schema utan extra avgifter, vilket var bra. Det är viktigt. Jag skulle inte vilja betala mer än det ursprungliga priset. Helt och hållet. Öppenhet är nyckeln när det gäller betalningsplaner. Jag håller med. Det är bra att läsa villkoren noggrant innan du godkänner. Ja, jag ser alltid till att förstå allt som är inblandat. Funderar du på några stora inköp snart? Jag funderar på att skaffa en ny cykel, men det kan vara ganska dyrt. En cykel låter kul. Att dela upp betalningen kan definitivt hjälpa till med det. Exakt. Jag letar efter butiker som erbjuder avbetalningsplaner. Smart dra. Det är ett bra sätt att njuta av ditt köp utan stress.
Lektion 5. Marknadsföringsstrategier. Hej Anna, jag har läst mycket om marknadsföring på sistone. Det låter intressant. Vad fångade din uppmärksamhet? Jag gillar tanken på att utveckla strategier för att nå olika målgrupper effektivt. Absolut. Att förstå din målmarknad är avgörande. Vilka strategier tyckte du var mest tilltalande? Jag upptäckte att content marketing kan vara mycket effektivt. Det skapar förtroende och engagerar potentiella kunder. Ja, att tillhandahålla värdefull information kan verkligen locka en publik. Har du tänkt på några specifika innehållssidor? Jag funderade på att skapa informativa blogginlägg eller videor relaterade till en produkt. Bra idé. Visuellt innehåll, som videor, kan vara särskilt engagerande. Vilka ämnen skulle du täcka? Kanske handledning om hur man använder produkten eller kundreferenser. Det låter perfekt. Verkliga upplevelser kan resonera med potentiella köpare. Exakt. Det handlar om att ansluta till dem på en personlig nivå. Vilka andra strategier gillar du? Annonsering på sociala medier är också effektiv. Det möjliggör riktade kampanjer baserade på användarintressen. Absolut. Plattformar som Instagram och Facebook kan nå specifik demografi. Dessutom hjälper analyserna de tillhandahåller att förfina strategier över tid. Det är sant. Att analysera data kan leda till bättre beslutsfattande för framtida kampanjer. Jag älskar hur marknadsföring alltid utvecklas. Det håller saker spännande. Visst, låt oss brainstorma fler idéer tillsammans. Det kan vara kul att samarbeta. Lektion 6. Läsglädjen. Hej Anna! Jag har precis avslutat en fascinerande bok och det fick mig att tänka på hur vi tolkar berättelser. Det är jättebra. Vad tror du att det betyder för oss som läsare? Jag tror att det hjälper oss att räkna ut saker på egen hand. Varje läsare tar bort något annat. Absolut. Det är fantastiskt hur varje person kan ha ett unikt perspektiv baserat på sina erfarenheter. Rätt! När vi är klara med att läsa säger vi ofta jag tänkte aldrig på det sättet. Exakt. Det öppnar nya sätt att tänka och förstå världen. Vilken bok läste du? Jag har precis läst Alkemisten av Paulo Coelho. Det handlar om att följa dina drömmar. Jag älskar den boken. Det är så inspirerande. Resan med självupptäckt resonerar verkligen hos många människor. Ja, jag tyckte att lektionerna om uthållighet och att lyssna på ditt hjärta var mycket kraftfulla. Dessa teman är universella. Har du någonsin försökt tillämpa några lektioner från en bok i ditt liv? Definitivt. Jag har börjat journalföra för att reflektera över mina mål, precis som huvudpersonen gjorde. Det är en underbar idé. Journalning kan hjälpa till att klargöra tankar och spåra framsteg. Exakt. Vad sägs om dig? Har du någon favoritbok som påverkat dig?
Stolthet och fördom av Jane Austen är min favorit. Det lärde mig om vikten av karaktär framför social status. Det är en klassiker. Det är intressant hur litteratur kan utmana samhällsnormer. Ja, det får oss att tänka kritiskt om världen omkring oss. Låt oss fortsätta dela våra favoritböcker. Visst, varje berättelse vi läser kan leda till djupare samtal och insikter. Lektion 7. Mindful ätning. Hej Anna, jag har läst om mindfulness ätning nyligen. Det stämmer. Det handlar om att uppmärksamma dina matval och känslor medan du äter. Exakt! Det uppmuntrar dig att njuta av varje bit istället för att rusa igenom måltiderna. Jag älskar den idén. Det kan verkligen förändra hur vi uppskattar vår mat. Vad har du lärt dig om det? Jag fann att vara uppmärksam kan hjälpa till att förhindra överätning. När du fokuserar på dina hungersignaler äter du precis rätt mängd. Det är vettigt. Det är lätt att ignorera dessa signaler när vi är distraherade. Ja, som när vi äter medan vi tittar på TV eller bläddrar igenom våra telefoner. Rätt. Har du provat några tekniker för att öva medveten ätning? Jag började med att stänga av alla skärmar under måltiderna och fokusera bara på maten. Det är en bra start. Det måste hjälpa dig att njuta av smaker och texturer fullt ut. Definitivt. Jag försöker också tugga långsamt och uppskatta de olika smakerna. Jag borde prova det. Ibland rusar jag på mina måltider och märker inte ens vad jag äter. Det är förvånande hur mycket vi kan missa när vi inte är närvarande under måltiderna. Visst. Jag tror att jag kommer att sätta ett mål att öva medveten ätning minst en gång om dagen. Låter som en gedigen plan. Det kan leda till hälsosammare matvanor över tid. Ja, låt oss dela med oss av våra erfarenheter och tips när vi går vidare. Bra idé! Jag är glad att se hur det förändrar vårt förhållande till mat. Lektion 8. Helgens underverk. Hej Anna! Har du några spännande planer för helgen? Inte riktigt. Bara hinna läsa och koppla av hemma. Det låter trevligt. Vilken bok planerar du att dyka in i? Jag börjar Tonight Circus. Jag har hört att det är magiskt och fängslande. Jag älskar den boken. Bilderna är så levande. Du kommer att gå vilse i den värld den skapar. Jag kan inte vänta. Vad sägs om dig? Har du några roliga planer? Jag funderar på att vandra om vädret är fint. Jag älskar att vara utomhus. Det låter underbart. Att vara i naturen är uppfriskande. Har du en favoritvandringsplats? Ja, det finns en vacker stig vid sjön. Utsikten är hisnande. Det låter perfekt. Det måste vara ett bra sätt att varva ner och njuta av landskapet. Det är det verkligen. Dessutom tycker jag om att ta bilder av landskapen.
Jag skulle gärna se dem. Fotografering lägger till ytterligare ett lager av njutning till vandringar. Visst, att fånga ögonblick hjälper mig att uppskatta skönheten runt mig ännu mer. Jag håller med. Jag kanske borde följa med dig på en vandring nästa gång. Det skulle vara fantastiskt. Vi kunde utforska tillsammans och dela med oss av våra erfarenheter. Lektion 9. Hantera ansvar. Hej Anna, jag hörde att du tar på dig några nya ansvarsområden på jobbet. Ja, jag tror det. Men du måste be dem om mer information. Det är en bra poäng. Att klargöra förväntningarna är avgörande. Känner du dig beredd på det? Jag tror att jag kan hantera det. Jag har tränat ett tag nu. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av ansvar kommer du att ta på dig? Jag kommer att leda ett litet team och övervaka projekt. Det är lite utmanande, men spännande. Det låter som en fantastisk möjlighet. Hur planerar du att leda ditt team? Jag vill fokusera på öppen kommunikation och samarbete. Allas input är värdefullt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Vad händer om du möter utmaningar på vägen? Jag tror på att ta itu med frågor direkt. Det är viktigt att diskutera problem som ett team. Absolut. Teamwork kan leda till bättre lösningar. Har du några strategier i åtanke? Jag funderar på att ställa in regelbundna incheckningar för att säkerställa att alla är på samma sida. Det låter effektivt. Konsekvent kommunikation hjälper till att bygga förtroende inom teamet. Ja, jag vill att de ska känna sig bekväma att dela med sig av sina idéer och bekymmer. Det är ett bra tankesätt. Jag är säker på att du kommer att klara dig fantastiskt i din nya roll. Lektion 10. Aktuella frågor. Hej Anna, har du följt nyheterna om de senaste politiska frågorna i Nordamerika? Ja, det har jag. Situationen är ganska komplicerad, särskilt med hur politiken vänds. Exakt. Det är en stor politisk fråga idag. Många människor är oroliga för påverkan på samhällen. Jag håller med. Förändringarna kan påverka hälso- och sjukvård, utbildning och till och med miljöpolitik. Rätt. Det är oroväckande hur snabbt saker och ting kan förändras i det politiska landskapet. Har du sett några specifika exempel på policyer som vändes? Ja, jag läste om förändringar i miljölagstiftningen som infördes för bara några år sedan. Det är oroande. Det verkar som om det kan ha långsiktiga effekter på klimatförändringsinsatserna. Absolut. Det väcker frågor om landets framtida inriktning. Hur tror du att folk reagerar? Många organiserar protester och förespråksgrupper för att uttrycka sina åsikter och oro. Det är uppmuntrande. Aktivism kan verkligen väcka uppmärksamhet på dessa frågor. Ja, sociala medier spelar också en stor roll för att mobilisera människor. Definitivt.
Det möjliggör snabb delning av information och organisering av evenemang. Det är fascinerande hur tekniken påverkar politiska rörelser idag. Visst, låt oss fortsätta diskutera dessa ämnen. Att hålla sig informerad är så viktigt. Lektion 11. Utvecklingen av fordon. Hej Anna, jag kom över lite fascinerande information om tidiga fordon. Verkligen. Vad fick du reda på? Jag lärde mig att ångvagnar användes i England på 1800-talet. Det är intressant. Men jag har hört att de var ganska stora och skrymmande jämfört med dagens fordon. Exakt. De var inte särskilt praktiska för vardagligt bruk. Kan du tänka dig att köra runt en? Inte alls. De måste ha tagit mycket plats på vägarna. Vad var några av deras funktioner? De drevs av ångmotorer, vilket krävde mycket underhåll. Dessutom var de tvungna att bära vatten och bränsle. Det låter komplicerat. Det är fantastiskt hur långt vi har kommit med moderna fordon. Definitivt. Dagens bilar är mycket effektivare och kompaktare. Vad tycker du om elbilar? Jag tror att de är framtiden. De är miljövänliga och har ofta lägre driftskostnader. Absolut. Dessutom gör tekniska framsteg dem ännu mer tilltalande. Har du någonsin kört en elbil? Inte än, men jag skulle gärna vilja prova en. Jag har hört att de har omedelbart vridmoment, vilket gör dem riktigt roliga att köra. Ja, och de är tysta, vilket är en trevlig förändring från traditionella motorer. Jag håller med. Det är spännande att tänka på hur fordon kommer att fortsätta utvecklas. Visst, jag kan inte vänta med att se vilka innovationer som finns i horisonten. Låt oss fortsätta diskutera detta ämne. Det finns så mycket att lära sig om transporthistoria. Lektion 12. Medkännande styrning. Hej Anna, jag har funderat på regeringens roll i samhället nyligen. Det är ett intressant ämne. Vad överväger du specifikt? Jag tror att vi behöver en regering som är stark nog att använda orden kärlek och medkänsla i sin politik. Absolut. Medkännande styrning kan leda till mer inkluderande och stödjande samhällen. Exakt. Det handlar om att förstå människors behov och ta itu med dem med vänlighet. Ja, och en smart regering skulle också omvandla våra ädlaste avsikter till handlingsbara lösningar. Rätt. Politiken bör inte bara återspegla effektivitet utan också empati. Har du sett några exempel på detta? Jag har. Vissa länder fokuserar på sociala välfärdsprogram som prioriterar mental hälsa och samhällsstöd. Det är uppmuntrande. Det visar hur effektiv medkännande politik kan vara. Vad mer tror du kan göras? Jag tror att utbildning är nyckeln. Att lära framtida ledare om empati kan skapa ett mer medkännande samhälle. Absolut.
Utbildning kan främja förståelse och minska splittringen mellan människor. Att involvera medborgarna i beslutsprocessen kan också göra stor skillnad. Ja, när människor känner sig hörda är de mer benägna att engagera sig positivt med sin regering. Det skapar en känsla av ägande och ansvar inom samhället. Exakt. Låt oss fortsätta förespråka medkänsla i styrning. Det är viktigt för en bättre framtid. Lektion 13. Tillfälliga konversationer. Hej Anna, har du hört talas om det nya community-evenemanget som uppmuntrar konversation? Ja, det låter som ett bra sätt att få kontakt med andra. Älskar att du inte behöver klä upp dig heller. Exakt. Studenter kommer in i t-shirts och jeans, vilket gör det väldigt avslappnat och inbjudande. Det är perfekt. Det skapar en bekväm atmosfär där människor bara kan vara sig själva. Jag tror att det är viktigt för att främja äkta kontakter. Har du någonsin deltagit i ett liknande evenemang? Jag har. Jag gick till en berättarkväll där alla delade personliga berättelser. Det var så engagerande. Det låter fantastiskt. Storytelling kan verkligen föra människor samman. Vad var din favorithistoria från den kvällen? Det var en rörande historia om att övervinna utmaningar. Det inspirerade alla i rummet. Jag älskar sådana historier. Det påminner oss om vår gemensamma mänsklighet. Vad tycker du är en bra konversationsstartare? Jag tycker att det fungerar bra att ställa öppna frågor. Det uppmuntrar till djupare diskussioner. Absolut. Frågor som vad är ditt favoritresmål kan ge upphov till intressanta historier. Ja, plus. Det visar att du verkligen är intresserad av att lära känna den andra personen. Exakt. Jag känner att samtal kan leda till oväntade vänskap. Definitivt. Du vet aldrig vem du kan ansluta till vid dessa evenemang. Låt oss göra en poäng att delta tillsammans. Det kan vara en rolig upplevelse. Lektion 14. Kraften i videomarknadsföring. Hej Anna, jag har läst om videomarknadsföring nyligen. Ja, jag tror att videomarknadsföring kan vara ett kraftfullt verktyg för företag. Absolut. Det är definitivt värt att investera tid och resurser i. Vad tror du gör det så effektivt? Jag tror att visuellt innehåll fångar uppmärksamhet mycket snabbare än text. Människor dras naturligt till videor. Exakt. Dessutom kan videor förmedla känslor och berättelser på ett sätt som andra format inte kan. Rätt. En övertygande berättelse kan skapa en stark koppling till publiken. Har du sett några framgångsrika exempel? Ja, jag tittade nyligen på en videoannons som berättade en hjärtlig historia om en familj. Det resonerade verkligen med mig. Det är kraften i storytelling. Det håller tittarna engagerade och uppmuntrar dem att dela det.
Definitivt. Det är fantastiskt hur en bra video kan bli viral. Vilka plattformar tycker du är bäst för videomarknadsföring? Jag tror att plattformar som YouTube och Instagram är bra för att nå en bred publik. Absolut. De har enorma användarbaser och video kan enkelt delas över sociala medier. Dessutom blir korta videor på TikTok allt mer populära. De är perfekta för snabbt, iögonfallande innehåll. Ja, det är fascinerande hur formatet på videor har utvecklats. Vilken typ av videoinnehåll tycker du om att skapa? Jag älskar att göra pedagogiska videor. Det är givande att dela kunskap och hjälpa andra att lära sig. Det är underbart. Jag tror att informativt innehåll alltid är efterfrågat. Det visar din expertis. Exakt. Kanske borde vi samarbeta om ett videoprojekt någon gång. Det låter som en fantastisk idé. Låt oss brainstorma några ämnen som vi kan utforska tillsammans. Lektion 15. Omfamna nya kulturer. Anna, jag har funderat på hur viktigt det är att vara öppen och nyfiken när man anpassar sig till en ny kultur. Absolut. Att vara öppensinnad kan verkligen förbättra upplevelsen av att fördjupa dig i en annan kultur. Rätt. Det låter dig uppskatta nya perspektiv och traditioner. Hur kan jag snabbt anpassa mig till en ny kultur? En bra start är att lära sig språket, även bara några grundläggande fraser. Det visar respekt och vilja att engagera sig. Det är en bra poäng. Språk kan överbrygga luckor och skapa kontakter med lokalbefolkningen. Exakt. Att prova lokal mat kan också vara ett roligt sätt att utforska kulturen. Vad tycker du? Jag håller med. Mat speglar så mycket om en kultur. Jag är glad att prova nya rätter. Du bör också delta i lokala evenemang eller festivaler. Det är ett fantastiskt sätt att träffa människor och lära sig från första hand. Det låter som en bra idé. Jag älskar energin från festivaler. Vad mer kan hjälpa? Att följa sociala normer och seder är också viktigt. Det hjälper dig att förstå hur du interagerar på lämpligt sätt. Det är sant. Jag har hört att det är viktigt att vara anpassningsbar och tålmodig när man navigerar i kulturella skillnader. Absolut. Ibland kanske saker inte går som förväntat, men att hålla ett positivt tänkesätt hjälper mycket. Jag ser fram emot att omfamna alla dessa upplevelser. Det kommer att bli en underbar resa. Det kommer att bli. Jag kan inte vänta med att höra allt om dina äventyr och de nya sakerna du upptäcker. Tack! Jag kommer att se till att dela med mig av mina erfarenheter och insikter längs vägen. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla och dela våra videor och kanaler.